gott folk. Det finns vissa stunder i sitt liv där man tänker så här: kommer jag sitta i en stol bredvid en man vid en annan stol som man har, jag kan inte säga drömt om, men ni vet så här, man har en box som man vill ticka av på människor man vill ha träffat och pratat med. Jag har faktiskt träffat honom och tog en selfie med honom i derby 2018, Hammarby-Djurgården. Men jag har inte fått chansen att prata med han. Och det ska bli otroligt kul och otroligt hedersfullt att få inleda ett samtal med ingen mindre än legenden Börje Salming. Ja, tack. Det var jättekul att få vara här. Du är med i en podcast som heter Heltidsproffs. Och Heltidsproffs har du varit ett långt bra tag. Mm. Nu kanske inte på heltid, men fortfarande aktiv. Ja. Superman, fitness, fysiken är bra. Jag skäms lite bredvid dig. Hur mår du? Jo, men jag mår jättebra. Jag har väl haft lite problem som alla andra liksom. Man får ju, när man spelar hockey till exempel, som jag har gjort i 25 år kan man säga, från Kiruna hela vägen, så får man ju skavanker. Ungefär som alla andra får skavanker, vad man nu håller på med. Men jag har lite artros i axlarna. Men det är därför jag håller igång och tränar och försöker hålla igång kroppen. Och då mår kroppen mycket bättre, och jag själv också. Kul att höra. Ja. 70 år ung, vill jag säga. Och du tog in mig direkt så här från Kiruna. Så jag tänker vi pratar om din hemstad. Ja. Jag kan ingenting om Kiruna. Nej. Så vi hade en gäst häromdagen där jag sa, jag kan ingenting om Borlänge. Så om du ska berätta lite om Kiruna, vad är det för typ av stad och vad betyder det för dig? Ja, nej, men Kiruna har ju betytt jättemycket för mig. Det var ju där man växte upp på. Jag åkte ju när jag var 18-19, eller 18 åkte jag ner till Gävle och Brynäs. Men innan det så var ju Kiruna ett vinterlandskap, kallt, mycket snö och mycket vinterlekar. Och det blev hockey för mig naturligtvis där. Men Kiruna är ju en gruvstad egentligen. Så skulle inte gruvan funnits där så hade inte kanske Kiruna funnits egentligen. Ja, då kanske det var en liten by där uppe. Men den är väldigt fin, och gillar man naturen, då ska man åka upp till Kiruna. Åka upp till riksgränsen, liksom var vi kommer ifrån, lite norr om, det där mitt namn kommer från, Salming, och det heter Salmiby. Det fortfarande har vi det, det finns inget bättre. Så Salming är ett efternamn du har fått efter den byn? Ja, min så farfar. Så var det riktiga efternamn? Ja, mitt riktiga namn från början, heter, jag är ju same. Ja, så det heter Sarri. Sarri hette vi från början. Men min farfar bytte namn där för att det var så många Sarri. Och han var en affärsman där i byn där runt, det var fyra byar där på andra sidan, Torneträsk. Så han tog namnet på grund av att han fick paket från, då på den tiden var det ingen bilvägar där uppe. Så då kom de med tåg. Och då kom alltid hans paket fel till andra som hette Sarri. Mm. Och så, då tog han namnet Salming, då, så då visste han att det skulle komma fram. Vad har Kiruna som stad betytt för dig? Ja, men det har betytt mycket. Vi hade, jag menar, hela mitt liv har man hållit på med idrott. Jag har inte bara hållit på med hockey, men det är handboll och allting. Och naturligtvis vara ute i naturen och fiska och jaga och allt sånt där. Så den har ju betytt allt för mig. Hur ofta är du där? Jag åker hem nu. Jag är fortfarande med mamma där uppe, 94 år. Och jag åker hem. Hon bor fortfarande kvar i sitt hus där. Så vi åker hem och hälsar på henne och är med. Jag har försökt få ner henne söderut, men hon vägrar. Jag förstår henne. Ja, ja. Hur håller hon sig fit, mamma? Jo, men hon, nu är hon inte så mycket ute. Hon går med sin rollator hemma, men hon är jättebra. Hon har ju sina skavanker naturligtvis som 94-åring, men jättefin tjej. Och hon har fortfarande allting kvar där uppe, vilket är väldigt roligt. För man kan ringa henne varje, vi ringer henne varje dag, vi pratas vid och allting. Och det är jätteskönt att ha. Hur bra relation har du med henne? Ni rings varje dag, men har relationen alltid varit så här bra? Vadå? Med din mamma? Jo, gud ja. Vi har alltid haft, visst, vi har våra diskussioner fortfarande när man är hemma där. Hon är stark, hon vill bestämma lite grann. Hon är mamma hemma när man kommer dit, och de är mammas pojke, och då kör hon lite grann med en. Men det får hon göra. Jag tycker hon har haft... Min pappa gick ju bort i gruvan när jag var 6 år. Och hon fick ju vara ensam och fick kämpa med oss barn och allting. Och fick ta jobb. Så hon har ju tagit hand om oss så mycket. Så hon får göra vad hon vill. Bort i gruvan, alltså var det någon olycka? Eller? Ja, det var en olycka. Han jobbar ju under gruvan. Och så skulle han... skrapat, det var någon band och någon sån transportband, och så fastnade han där med i armen och for med och krossade finningen och dog direkt.
Så 60 år, då inte ja, var 60, det minne liksom. Ja, var 56 tror jag han dog. Han bara blir 35 år. Så det var ju tragiskt, men ja. Hur har det påverkat dig nu i den här åldern? När du var 60 år kanske inte du förstod så mycket kring vad som hade skett. Nej, då fattar man ingenting egentligen. Brorsan var ju 9 år, Sigge. Han var ju 9, förstod väl lite mer av det, men visst har det påverkat. Man har ju fått klara sig själv jättemycket när mamma jobbar hela tiden. Men det var ju inte så svårt. Man hängde ju på Matti Järvidas plats. Där var man och spelade landhockey och spelade hockey med allt annat. Och då har man ju fått klara sig själv. Jag tror där jag har fostrat mig så jag har blivit lite hård i mitt sätt. Och liksom när man har spelat hockey, man har alltid fått lära sig av min farfar till exempel. Det är ingenting att gråta eller någonting sånt där, utan det här är bara att köra hårt nu. Och det har man fått med sig i livet. Är det samma sak idag? Är du lika hård och inga tårar, inga så? Jo, jag har börjat faktiskt gråta. Jag, med min fru så sitter vi och tittar på filmer och gråter faktiskt. Jag har blivit mycket sentimentalare. Mm. Vilket är skönt. Det är skönt att få gråta ut ibland faktiskt. Man ska inte hålla det inne allting. Nej, varför har du blivit mer sentimental och öppen för tårar? Jag tror det är åldern kanske. Och sen blir man mera, till exempel med barnen och Bianca och Rasmus och Anders och Therese och barnbarn. Så blir man mera, man är rädd om dem och man vill liksom det inte ska hända dem någonting. Mm. Och då blir man lite sentimental och man vill vara där för dem. Och det är väldigt viktigt för mig. Jag tänkte, vi har fått så här, känna lite dig och din bakgrund nu. Men om vi ska in på professionen som du är mest känd för. Hockeyn. Ja. Här har jag skrivit då ordningen. Har jag missat någonting så får du ge mig en örfil. Ja, Kiruna AF. Yep. Där börjar vi. Åkte du direkt från Kiruna till Toronto? Nej. Åkte till Gävle och Brynäs. Och därefter? Där var jag 3 år. Mm. Och där vann jag faktiskt, var väldigt stolt över. Vann 2 SM-guld med Brynäs också. Och brorsan hade åkt 2 år innan. Han kom dit 68 och jag kom 1970. Spelar ni ihop? Ja, sen spelade vi backpar ihop också. Det var jättekul i 3 år. Och sen då, 73, då åkte jag över till Toronto. Så låt oss starta då från början då, Kiruna AF. Ja. Hur kom du in på att du ens skulle starta med hockey? Ja, men det var naturligt. Vi bodde ju stenkast från Matti Järvidos plats där. Och när vi kom hem från skolan, det var inte mamma jobbade. Direkt ner och spela hockey och det var ju grabbarna i klassen. Vi syns på plan och det var inget annat. Mm. Och när de släckte på hockeyplan eller på bandyplan kan man säga, där vi spelade och allting. Ja, då spelade vi landhockey. Tills mamma skrek som en galning i fönstret. Middag! Men var det din självklara kärlek, hockey, eller fanns någon annan sport som flörtade med dig? Nej, inte bara, men det var ju bara naturligt. På sommaren spelade vi tennis och fotboll, så man spelade precis vad man gjorde på sommargrejen. Men jag spelade parallellt faktiskt hockeyn med handboll. Så jag sprang fram och tillbaka från handbollshallen och så till hockeyn. Och det var jättekul. Brynäs, SM-guld. Ja. Är det en barndomsdröm eller var det något du tänkte att ja, men det här är ett naturligt steg för mig, jag kommer att ta ett SM-guld? Eller var det en dröm? Ja, men i Kiruna där uppe så... Det var det först när Stigge, brorsan, åkte ner. Då fattade man liksom att jaha, han spelade i Brynäs. Visst, man visste ju om lagarna, men det var inte så att man tänkte nu ska jag vara i Brynäs. Jag tänkte aldrig så. Men i och för sig så tänkte jag kanske 68-69 kom jag med i juniorlandslaget. Och spelade i EM i olika städer utomlands. Så det är klart, man hade väl liten att man ville komma dit naturligtvis när det var brorsan. Så man ville ju följa hans steg. Helt klart. Var det någon press? Har du vetat att din bror var där? Jag har aldrig haft någon press på mig. Jag har bara kört på. Det är det jag har många frågor. Så här. Vilka du har sett upp till? Har du haft några idoler? Jag har aldrig haft en idol. Utan det är väl brorsan som jag egentligen haft som idol. Som jag har följt i hans spår. Mm. Ända tills vi skilde oss när 73 när jag åkte till Toronto. Hur tog han emot att du lämnade honom? Ja, vi diskuterade jättemycket och jag frågade Johanna också, vad tycker du, ska jag åka? Och han tyckte, det är klart att du ska åka, vad fan, sån här chans får man ju aldrig. Hur presenteras den chansen? Den chansen var lite rolig faktiskt. Det var en kanadensare, det fanns inga scouter som det nu är scouter överallt och tittar på VM och EM och allt så här. Då var det ingen scout, utan det var en scout från Toronto som följde med ett lag som kom över och spelade i Stockholm, var vi med i julturnering. Mm. Och då var Brynäs med och Djurgården och några andra lag. Och han följde med det laget. Och
sen när det kanadensiska laget kom till Gävle och Brynäs och skulle spela mot oss, då följde han med och tittade. Men han hade en kille som, det var Inge Hammarström, hade han sett på VM. Han var ju lite äldre än mig och han spelade jätteduktig. Så han skulle titta på han också lite extra. Och sen såg han mig där och bråkade med massa kanadensare. Ja. Och då blev han kär. Ja, det är så roligt att han kom ner och jag fick matchstraff. Mm. Ja, det var ett bråk där med kanadensarna. Så in vad har hänt? Det vill man höra. Vad var det för typ av bråk? Ja, men det kanadensarna när de kom över till Sverige på den tiden. Så då, där ungefär sa de att vi är bäst, vi är vackrast typ. Ingen rör oss. Och sen, sen kom jag och hackade tillbaka. Då fick jag matchstraff på och kom in. Och han hittade ner i omklädningsrummet. Jag var ensam i omklädningsrummet, för det var ju i början på tredje perioden. Mm. Kom han in och bara pratade engelska. Jag kunde inga engelska. Nej. Men jag kunde kanske yes or no och sånt där. Så han kom in och så sa han... han sa bara hej, så presenterade han, gav mig kortet hans. Toronto Maple Leafs. Jag är med Toronto Maple Leafs. Jag skulle vilja att du skulle komma över till Kanada och spela hockey. Och det fattade jag faktiskt. Så, yes. Och så sa han, okej, okay, I'll be in touch. Så, och sen var han borta. Och vad hände efter det? Ja, sen var det VM 73 då. Det här var julen 73 då. Eller 72 rätt så sagt. Mm. Ja. Och sen då var det VM i april i Moskva. Och kom han över. Då hade de tagit kontakt med mig och Inge. Att vi kommer över, vi vill prata med er. Så i hemlighet så gick vi upp på deras hotellrum, på ett annat hotell, och hade ett möte med dem när vi var lediga där efter någon match eller vad det var. Och där sa han att vi vill att ni ska komma över efter VM och komma över och titta på Toronto, se hur det är. Och det gjorde vi. Alltså, idag är ju siffrorna bizarra när man gör en om jag inte är fräck, eller kanske är fräck med frågan, hur ser du då när du satt där, Toronto Maple Leafs? Vad hade de erbjöd? Om vi får snacka rent pengar och dit liksom. Ja då, ja, men det var roliga att till exempel i Brynäs hade jag 1 000 kronor. Mm. Ja, det var det. Men jag hade en lägenhet gratis. Mm. Jag mådde jättebra där. Men så helt plötsligt skulle man bli proffs och så skulle man få betalt. Men vi visste ju ingenting. För det var ju bara Ulf Sterner som hade åkt över lite över. Så vi visste ingenting om pengar eller någonting. Men när vi åkte över där och tittade på Toronto på hallen, och så hade vi ett möte med, han heter Jim Gregory, han var general manager. Så hade vi med oss en advokat, så vi visste ju liksom som kunde lite grann i alla fall. Men han kunde ingenting om det här heller. Men han kunde ju engelska och kunde prata med oss. Så hade vi ett möte där inne i kontoret. Och så sa han att jag tänkte att ni skulle få $65,000 per år. Mm. Och det var ju mycket. Så sa han, och vi tittade på varandra. Men vad fan? Vi kunde inte bestämma oss, vad ska vi säga, ja eller nej. Så sa han bara, ni kan gå ut och liksom prata igenom det. Så vi gick ut och pratade och så sa vi, men vi säger 85. Mm. Då kanske vi får 75. Yeah. Ja, det var ju våran plan då. Så vi gick in där och så sa vi 85. Ja, så tittar han på oss och så tittar han ner. Och så tittar han upp. Okej! Okay. Det var ju mega pengar för oss alltså. Det var ju fantastiskt och det var så jäkla roligt när vi sa det, så tittade vi på varandra. Vi var så jävla glada. Men vad sa vi när vi gick ut därifrån då? Precis. Vad sa vi då, tror du? Jo, vi sa ju det. Fan, varför sa vi inte 100? Och så skrattade. Vi var så nöjda ändå. Yeah. Men det var bara... Ja. Så vad gör man? $85,000, vad var din första tanke kring det här vill jag göra nu? Ja, men det var ju självklart att vi... Så då, sen kom han över till Stockholm och så där skrev vi kontrakter. Mm. Ja, och sen var det ju klart. Men vad ville du göra med pengarna? Ja, det var väl inte så mycket. Man tänkte inte så mycket då. Det var mer att man skulle spela hockey där borta. Och det hade man ju inte hunnit tänka på ens, att man skulle bli proffs där borta och spela i Toronto Maple Leafs. Som man inte visste så mycket om. NHL visste man ju om, men inte så mycket. Så det var mer det spännande. Så jag och Inge Hammarström, vi tränade hela sommaren. Vi var ju stel. Vi sa så här, nu om någonsin så måste vi vara 100% laddade innan vi åker. Hur togs ni emot då? För när kanadensarna sa du kom över till Sverige, var de störst, bäst, vackrast och kaxigast. Mm. Ni åker över dit. Ja. Det är första största steget som proffs. Hur tog de emot dig där borta? Alltså jag tror att vi kom över så... Vi var så jäkla bra tränade och vi var bra skridskoåkare och liksom, vi var duktiga hockeyspelare.
Så vi visade verkligen att hur jäkla duktig vi var. Och det gjorde vi direkt från början i träningsläger och allting. De var ju jättenyfiken på oss. Men så här efteråt så, vi fick en dag innan så sa, vill ni åka till skridskor innan träningsläger? För då var det ingen där. Så ja, men visst sa vi. Så vi snurrade på oss grejerna där. Så hoppade vi ut och fick en massa puckar där. Och så såg vi upp. Då satt de allihop där uppe och skulle titta. För det var ju bara en kille som hade sett oss. Mm. Ja, och han var där uppe också. Och där har jag fått reda på i efterhand av Jerry McNamara som han heter. Så när de tittade så sa jag till mig, nu jävla visar de det. Hur fan liksom, vad skåpet ska stå. Så vi åkte som galning och de sköt och allting. Så det berättade han senare, alltså 5-6 år efteråt, så sa han, när jag stod där och bara tittade liksom, och jag visste ju att ni kunde, ni var ju grymma att spela hockey, men de visste ingenting, för de hade varit lite negativ liksom, varför ska två svenskar komma hit? Mm. Men sen tittade de upp på mig och sa, wow, det var ändå de sa liksom, fantastiskt sen liksom. Så de var jättenöjda då när de hade sett oss. Och sen gick det jättebra i träningslägret och ja, sen gick det som det gick, så gick det hur bra som helst. Vilken approach hade du rent så personlighetsmässigt i laget? Var du tuff, hård eller var du den roliga? Eller? Nej, vi hade busar också, men det var ju på den tiden på 70-talet var det brutalt. Mm. Det var ju så mycket, ni har väl hört talas om brawls. Det var brawls. Jaja. Ja, och det var ju som på isen där 40 man, 220. Bara köttar. Bara köttar och slåss och jävla överallt. Så det var det hela tiden nästan på 70-talet, speciellt efter 75, 76 och sen ända till 79. För att det snackas om att du har ju stygn över hela kroppen och skador överallt och sånt. Så jag har faktiskt en fråga från en snubbe som heter Morten. Han undrar om du kunde berätta om ditt favorit är och storyn bakom den. Ja, jag vet inte om det är favoriter. Det vet jag inte om det. Jag hade väl hellre varit utan det. Men det var väl när de trampade. Jag låg ju på isen och täckte skott mycket. Liksom, jag var ju brutal mot mig själv. Och jag tror det var därför de gillade mig där borta i Toronto. Du var påpekat att du hade inget skydd. Ni var inte så skyddade som idag. Nej. Våra grejer liksom är inte axelskydd. Det var ju bara så små grejer och en liten kopp här uppe. Det var ju ingenting. Men jag tyckte ju det var bra. För jag gillar ju... Jag har varit en spelfördelare och spelar ju nästan 40 minuter per match. Mm. Mycket efter första året. Ja, det är jättemycket. Mm. Så jag ville ju vara smidig också. De försökte ju ta mig jättehårt. Liksom, och, för där, det var ju inte så mycket. Det var 2 minuter om de crosscheckade eller vad som helst. Så de... Liksom, utvisningsminuterna var så jäkla lite mot för idag. Mm. Men... jag täckte skott, och det var i Detroit. Jag täckte skott och låg kvar på isen. Det var målvakten, för pucken låg under mig. Mm. Och så, ligg kvar, sa han. Och så, samtidigt som min backkompis så crosscheckade han en kille, så här, bröstet, de började bråka. Crosscheckade, och då tappade han balansen och trappade bak och trappade mig i ansiktet. Med skridskon före? Skridskon, ja. Ja. Och då fick jag, man kan säga, är det att det här är från nu och så in här och så dit och där upp. Så jag sydde 300 stygn. Men det var invändigt mycket. Den skala ju, jag brukar säga tur jag har examen, för då är jag hård, höga sådana här kindben. För den tog i kindben och så skalade av liksom allting till nästippen. Så alltså, nu kan vi ju skratta åt det. Men hade det här hänt idag? Ja. Det har varit ramaskri. Jo, det hade det. Det är säkert, men jag skrattade åt det ändå. För jag tyckte det var inte så vald. Han, som tur var, den är doktorn. Han var en plastikkirurg, så han sa, nu ska vi ta det lugnt och fixa till det. Och så, då sydde jättemycket invändigt, fast hålla fast skinnan, han blir som en bubbla bara. Så han gjorde jättemycket där, så då, det var väldigt glad för, fast han tog det tid på mig. Hur länge var du tvungen att vara borta från hockeyn på grund av den skadan? Ja, men jag var dum i huvudet, jag brukar kalla mig för dum i huvudet. Jag åkte skridskor 2 dagar senare. Och sen jag åkte skridskor, då fick jag inte vara med och träna liksom, på is. Men sen efter en vecka så körde jag. Ja, det var så. Jag ville spela. Så jag tyckte, fan, det här är väl ingenting. Du känner ingen smärta? Nej, jo. Alltså, när det hände va, så tyckte jag, visst känner man någon smärta. Men jag tror liksom, när det är så hett så känner man inte av det. Och det är likadant med allt annat. Man fick puckar i huvudet och allting. Man känner inte av det. Alltså man bara förträngde det liksom och körde på. Var ni försäkrade? Hade ni någonting alltså när ni var på en försäkrade? Nej, ja? Men ja, det kanske vi var, men inte fan brydde man sig om det. Man ville ju spela hockey.
Hoppas du fick svar på din fråga där, Mårten, om hans favorit är. Men okej, Toronto Maple Leafs, om du summerar karriären där, succé eller flopp? Vadå? Karriären i Toronto Maple Leafs. Ja. Succé eller flopp? Ja. Nej, succé var det, för att man kan väl säga så här, jag fick ju bevisat på det. Alltså, jag visste ju att de jag fick ju sånt där bra, om man säger, citat från i tidningen att jag, Börje Salming, han var mer kanadensare än de själva. Förstår du? Det är rätt så bra betyg. Såklart. Det tyckte jag var rätt roligt att få. Och det var för att jag var lite brutal mot mig själv i matcherna. Jag körde på och gav hjärnet i 200 och täckte skott och gjorde aldrig, jag tänkte aldrig på mig själv. Jag tänkte på laget och älskade att spela för laget och vinna. Och sen var jag väldigt offensiv också. I början så var det väl mer att jag var defensiv, men i första åren. Men sen var jag ju offensiv. När jag spelade ju både powerplay och var ju offensiv som tusan också, körde på. Så nej, men det var roligt att spela. Och sen när beviset kom väl 76 när jag spelade med Sverige, Canada Cup. Då såg vi ju, då vart vi introducerad. Och då fick jag ju en sån här standing ovation. Och då spelade vi mot USA. Jag vet inte hur länge de stod upp innan de gav upp. Min backkompis, han sa så här, tack för att jag fick komma ut på isen, sa han efter ett tag. Han skojade med mig, han var skitkul. Men sen gjorde de likadant när vi spelade mot Kanada. Och då spelade vi också i Toronto Maple Leafs, alltså Maple Leaf Gardens. Och då hade jag mina, vet du, lagkompis, min kapten där, Sittler och Lennie McDonald som spelade i... Och de var ju också starting lineup. De fick ingen standing ovation, men jag fick en standing ovation. En svensk, förstår du? Och de älskar sitt liksom lag. Mm. Och Bobby Orr och de här killarna, de var där. De fick inte, jag fick. Alltså då, det så där efteråt, då fattade inte jag någonting. Skämdes jag lite grann, tyckte jag, vad fan, grabbarna står ju där liksom. Men så här efteråt så är man jävligt glad. Alltså man ska vara stolt över det. Om du hade åkt över till Kanada idag och åkt till Toronto. Ja, men tror jag, du bemötandet hade varit? Jo, men de glömmer jag aldrig. Nej, men nu är det ju så att det är svårt att kanske glömma mig också. Jag är med i Hockey Hall of Fame, vilket är det största man kan få med. Ska vi beröra, ja. Och sen har jag, så många lag har ju tröjan uppe i taket, en vimpel där, så mitt ansikte. Och pensionerat din tröja typ. Ja. Och det är ingen som får använda mitt nummer där nu. Som är? Jag brukar säga, det är mitt nummer, ingen kan använda det. Vilket är numret? 21. Ja. Och sen då så är vi 12 statyer utanför, och jag är en av dem. Och det är jag ju rätt stolt över. Och då vill jag fråga dig, först och främst, stort grattis, det är ju dröm för alla. Mm. Har du fått den recognition du har fått i Kanada fast här i Sverige? Jo, men det tycker jag absolut. Jag har aldrig varit så att jag vill ha liksom, att jag vill vara liksom, jag vill vara bäst då när jag spelar och alltihop, men att jag ska få någonting, alltså, jag har inte brytt mig om så nära liksom, att jag tycker det är jätteroligt att jag fått liksom, att jag blivit staty och allt det här. Jag är väldigt stolt över det. Men att inte jag har blivit bästa back där borta, vilket många tycker att jag skulle ha blivit. Men vet ni, när jag kom var jag svensk. Och de tyckte ju, vad fan gör vi där egentligen? Mm. Så man fick inte så mycket. Men det vart ju bättre senare år. Ja, så jag är väldigt nöjd. Vad får du mest kärlek då? I Kanada eller i Sverige? Nej, jag älskar båda. Vad får du mest kärlek? Nej, men det får jag här också. Jag får jättemycket kärlek här i Sverige också. Men naturligtvis när man kommer till Kanada och Toronto där, så när man är där på någon match också. Vi brukar åka med 20 grabbar och titta på hockey. Jag brukar guida dem där lite grann. Och så får vi sådana här, när de är intresserade, då sitter vi i sådana här loge, 20 grabbar. Och då vet de om att jag är där. Och då naturligtvis måste de introducera mig i hallen. Mm. Och då får man sån här standing ovation igen. Och det är roligt att få det varenda gång. Och grabbarna i lagen, eller de som är där också, bara, de är i heaven, in the heaven. Liksom. Ja. Så det är roligt. Och de glömmer aldrig. Mm. Ja, därför frågar jag, för ibland kan jag tycka att här i Sverige får man inte den kärleken som man får i utlandet. Ja. Jag tror också, om man tittar så här på hockey där borta, Toronto, det är en av de sex originallagarna. Mm. Och alltså, man måste åka dit för att förstå hur jävla galen de är. Och det är väl ungefär som i Barcelona, fotboll och ja, England. Vet. Det är ju nummer ett, det går inte att finnas annars. De älskar det. Hur var det att lämna laget till slut? Vad säger du? Hur var det att lämna det laget till slut? Ja, men då var jag så nöjd, jag var ju 40.
Precis. Hade fyllt 40 och jag var rätt så nöjd då. Ja. Men det var ju, alltså det var ju fantastiskt att få vara där liksom, och vara med dem och liksom se och lära allt det här och vara med som Maple Leaf Garden, som hallen heter, som jag spelar med nu, är det en ny hall. Men det var som en familj där inne. Alla som jobbade där, de jobbade inte bara för liksom att tjäna pengar, utan de var där bara för att det var Toronto Maple Leafs. Det var den stoltheten. Så vi, jag var så mycket vän med alla människor där, som målan, alla de här. Vi var som en familj. Och det var så roligt att komma dit. När man kom hemifrån, man var hemma på sommaren. Och så har man kommit dit igen då. Och så kom man in där och så kom de bara och sprang. Och, "Boy, are you back?" Och kom och kramade dem. Alltså fan vad häftigt det var. Är det några du har kontakt med fortfarande då? Mina killar som där sitter, eller McDonald och de här killarna, de ser, vi är ju, nu är det familjer och barnbarn och allting, var middagar tillsammans när vi är där borta. Så det, jag ska över i januari, ska över igen. Du lämnade, för rätt mig igen, från Maple Leafs till Detroit Red Wings. Ja. Hur länge var du där? Ett år. Och vad, om du jämför Detroit och Toronto? Nej, men de tog hand om mig bra där. Jag skulle egentligen inte ha gjort det. Om man tänkte titta tillbaka så skulle jag inte ha spelat. Jag skulle ha spelat ett år till där. Men jag tyckte kanske då, tänkte jag, kanske testa och se hur det var att spela ett annat lag. Jag hade spelat i alla fall 16 lag. Och jag var på håret att kanske nu är det dags att sluta. Mm. Och tänkte, men nu ska jag testa det. För mig, så, vad som var bra med det var familjen var kvar i Toronto. Och ungarna var i skolan kvar där. Så jag bara pendlade mellan. Så, och de ville bara att jag skulle spela 60 matcher och 80. Och det fick jag vara bara bra. Ja, eller, bara? Ja, ja, det är mycket matcher ändå. Ja. Nej, men det var okej. Ja. Men så här efterhand skulle jag stanna kvar i Toronto. För att? Nej, men det var som en familj med alltihop. Och det vart väl lite, jag vet att min ägare här och Ballard som... Vi var verkligen liksom verkligen tajt. Liksom. Han var som en pappa för mig egentligen. Han var så snäll och jävla schysst och allt. Vi snackade bara skit, vi snackade ja, allt möjligt. Vi snackade tjejer, vi snackade allting. Han var ju över 80, men så en jävla fin kille. Men han var så besviken när han flyttade. Och det var väl enda som var tråkigt. Hur gick det samtalet med honom då? Hur motiverade du det? Eller hade du en konversation med honom? Jo, hade du motiverat varför du flyttade? Han satt upp och tittade när jag var där och skulle spela mot Toronto. Och då såg han, satt där uppe när jag tittade in, och så gick jag upp och pratade med honom. Men vi var ju vänner, så det var inte så. Men han var besviken på mig. Mm. Att jag hade suckit. Och det kan man väl säga att det var synd. För han dog, samma år dog han då, när jag var i Detroit. Så jag åkte hem och han låg ju med på en kista uppe i Maple Leaf Gardens där och sa farväl åt henne. Det var jobbigt. Vad hade du velat säga till honom då, så att hans besvikelse hade varit mindre på dig? Nej, jag pratade inte om det, utan jag bara tackade för allting han hade gjort för mig och att jag hade fått vara med ett gäng och få vara av där spela för han. Det var det jag tackade för. Och din resa, första svensken genom historien, Hall of Fame. Vad innebär det egentligen? Ja, men Hall of Fame, det var så stort. För att när jag var där de här åren, 16 åren, så visste jag liksom att alla pratade om Hall of Fame. Det var deras dröm att få komma in. Holy där. Grail typ. Ja, ja, men det var, och så förstod jag hur viktigt det var. Mm. Så när jag var hemma då, man får inte komma in, när man har slutat så är det 3 år efteråt, då kan man komma in i Hall of Fame. Och då ringde de med mig och så sa de att ja, det är Hall of Fame, vi skulle vilja att du är inducted. Ja, du ska bara komma in nu. Så vi vill att du ska komma över. Och jag sa visst, ja, tack. Och la på. Den grät jag. Ja, men jag grät. För att jag tror man har kämpat så hårt i 16 år där. Och då fick jag någonting för det. Liksom, och Hall of Fame visste jag att det var så stort. Så att få vara med där, och det var fantastiskt. Jag vill veta, får man pengar som Hall of Famer? Alltså får man säga, här får du en check på bla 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 för din service typ? Man behöver inte ha det, utan när man har spelat hockey så är mycket att komma med där. Det är det bästa man kan få efter en hockeykarriär. Hur såg ceremonin ut? Vem tog emot dig? Vad sa du? Hur såg ceremonin ut? Vem tog emot dig där? Där, ja, men de kom och hämtade mig med limousin och allting. Och sen naturligtvis hade familjen med mig och alltihop. Så de är fantastiska att ta hand om sina killar och allting. De säger, vi är familj.
Det som är så roligt där, att de, inga problem, när jag åker med ett gäng grabbar, vi går in bakvägen, de behöver inte betala någonting, in och titta på Hall of Fame, annars kostar det ju att gå in där, och måste kanske boka tid och sånt där. Vi går bara in och gör precis vad vi vill, och de grabbarna tycker det är skitkul. Ja, de är grabbarna nu ett par gånger, vem är grabbarna? Ja, men det är bara ett gäng som har åkt med nu i många, många år, och sen blir det kompisar till det, så vi är 20 grabbar, bara åker över, bara ha lite kul. Annars, det är inga folk du tränar, utan det är bara allmänt? Nej, det är bara allmänt. Det är en kompis till mig och det är killar från Sundsvall och lite blandat. Så det är bara roligt att få visa dem vad man har spelat. Du har nämnt familj vid ett par tillfällen, både i hockeysammanhanget och din riktiga familj. Ja. Vad betyder familjen för dig? Ja, men det betyder ju allt. Det är bara konstaterat, jag tror det för alla som har familjer, att det betyder väldigt mycket. Och när jag spelade borta så var jag borta mycket från mina äldsta barn då, som var född där, Anders och Teresa. Men visst, jag var hemma på olika tider och allt sånt där. Så, men när jag kom hem så skilde jag mig, vilket var lite tråkigt. Men så fick jag två nya, och det var Bianca och Rasmus. Och de är 22 och 26 idag. Och då tänkte jag så här, nu ska jag vara där och titta på träningar. Och jag verkligen försökte vara med och vara med på deras träningar och tävlingar. De äldre barnen då, som du var ju borta mycket liksom. Ja. Känner du att du hade varit någonting annorlunda nu när du kollar tillbaka liksom? Nej, men det är så. När man säger att man ska bli proffs som brisen, det som vi pratade tidigare om, att 80 matcher är mycket matcher. Och det är inte bara matcher, utan det är resor. Det reser, spelar man träningar och allting. Så spelar man en lördagmatch så åkte man direkt efter matchen och spelade söndag borta där. Och sen var det ibland så var man borta veckor och spelade på västkusten och sånt där. Så det var ett tufft liv. Vad tyckte barnen om det? Jo, men de visste ju det också, naturligtvis. Men så här efterhand så visste jag, pratade med Teresa, min äldsta, och hon tyckte också att jag kunde ha kanske varit mer hemma. Det tyckte hon. Men hon visste ju samtidigt också att är man proffs så är man borta mycket. Så det vet vi. Och vi ska inte mörka med det. Du sitter här tack vare att din dotter faktiskt, Bianca, har också varit med i podden. Ja. Och så här vouchar för oss för att du skulle vara med. Mm. Och hon var så här, jag får alltid frågor om min pappa. Då tänker jag att vi snackar om Bianca lite. Ja, det kan vi. Berätta om er relation. Ja, men vi har en jättebra relation, och jag tror mycket på grund av att jag har spelat hockey och hållit på lite grann med det hon håller på med på hög nivå. Och jag är den som är med och hjälper henne fysiskt och liksom, eller psykiskt rättare sagt. Hon har en bra tränare i Vlado som är hur bra som helst. Men jag är bara där och stöttar henne. Jag tittar på tävlingar och träningar ibland. Och så nej, vi har en bra relation. Och, men visst, Det slås inte ibland där, för hon har ett jäkla humör. Vad har hon fått dig ifrån? Ja, det kommer kanske från mig då. Lite mer frågor här från folk som undrar, kan du lira hockey idag? Och i så fall, vilken liga hade du kunnat gå in i? Nej, men jag spelar välgörenhetsmatcher idag. Och det är ju mer att liksom, jag tränar ju aldrig hockey någonting, utan jag åker in och spelar och lite roligt. Nu är man lite försiktigare. Så nu är man, håller man sig undan. Man vill inte få en puck i näbben och byta tänder igen. Det orkar man inte. Så man brukar, så fort de skjuter går man undan lite grann. Så. Ja, men det är roligt. Fast då kan man, ju, man får ju inte tacklas eller någonting. Så man kan leka lite grann ungefär som man gjorde när man var ung grabb. Så det är roligt. Så du tror inte du hade kunnat spela in liga idag? Nej, då skulle mitt höga knät är lite wobbligt tycker jag. När man har spelat till exempel två perioder och så känner man att på slutet att det börjar bli lite svagt. Och jag tror, om jag skulle fixa det, alltså, ja, jag tror jag skulle kunna hänga med. Det hade vi, många var intresserade av att säga det. Då har jag en fråga personligen. Känner sig du träffat i Kanada eller USA? Ja. Vilken träff minns du bäst? Den mest kända personen, eller vad det är? Oj, oj, oj. Ja. För jag kan tänka mig att du stött på många längs med vägen. Jo, men visst, man har träffat. Men jag har inte varit så intresserad av det där när jag var i Kanada mycket. Men sen har man träffat flera här. Det som var roligt om man ska berätta om någonting sånt, det var Tom Cruise.
Mm. Mm. Han träffade, men han träffade här i Sverige. När det var en av hans filmer som skulle vara, så var han här på premiären då. Och så var det fest efteråt. Men han hade sina livvakter där och han satt i ett rum invändigt där. Och jag satt, vi satt där ute med de andra. Jag hade frugan med också. Och så kom en av livvakterna fram och så kom han och sa, börja, Tom vill prata med dig. Va? Varför ska han prata med mig? Tänkte jag. Jo, kom nu. Han ville komma. Kom igen. Ja, så gick jag in där. Och då fick jag reda på, han är ju från Ottawa. Han är ju kanadensare egentligen. Så han hade ju sett mig spela jättemycket. Vet, Ottawa, nu har de ju ett lag där, men då hade de inte, på min tid hade de ingen lag där. Men så han hade ju sett mig spela mycket som helst. Han berättade ju det. Så det var jättekul faktiskt. Så det var en kändis som man har sett på mycket på filmer. Och så helt plötsligt, vad fan vill han prata om mig? Man tyckte så här, vad vill han mig? Men det var roligt att höra. Så det var kul. Jag hade gärna velat fortsätta intervjun, men du vet, tiden kan pressa en. Ja. Och jag vet att du ska till ett tandläkarbesök alldeles snart. Ja. Vi har snackat, jag tror att de som inte vet vem du är i den här podcasten har fått lära känna lite bättre. Men du är 70 år gammal, du har all det här i din ryggsäck. Ja. När du blickar tillbaka, vad är du mest stolt över? Ja, men det är nog... Men det måste jag säga, först och främst, jag har ju spelat i Tre Kronor och landslaget också. Mm. Och spelat för sitt land, liksom i VM och Canada Cup spelar vi. Och det är fantastiskt att få sätta på sig, vet du, Sveriges tröja representerar landet. Det är helt otroligt fint alltså. Det har jag alltid tyckt var fint. Det var synd bara att på min tid när jag spelade borta så kunde man inte vara med på grund av att var man med i slutspelet kunde man inte vara med i någon VM eller någonting. Och OS var det ju inga tid åsidosatt som där nu. Nu där är det ju 2 veckor liksom uppehåll och så kan man spela OS. Det kunde man inte på min tid. Så det var väl enda som var tråkigt va, med det. Va. Men jag tycker att spela med Sveriges landslag och representera Sverige, det var fantastiskt fint. Men samtidigt fick vara med den familjen, Maple Leaf Gardens i Toronto Maple Leafs. Det var helt magiskt. Det kommer jag aldrig glömma. Vad har framtiden för Börje Salming? Nu är det lugnt. Jag tränar på, mår bra, var med familjen. Och, ja, det är det som är viktigast tror jag nu. Man måste, för min del så har jag lite skavanker. Och jag försöker träna och det är både psykiskt och fysiskt. Då mår man bra. Jag mår bra det. Man ser det mycket i media, liksom så här reklam och sådana här grejer. Mm. Är det någonting där på den fronten som man kan se fram emot? Nej, det kanske kommer några fler, jag vet inte. Vi får se. Cliffhangers. Det här kommer inte komma med på podden. Det här frågar jag bara av personliga skäl. Ja. Min allra, allra bästa vän. Ja. Han sitter och välar kring vilket täcke han ska köpa. Och då frågar han mig, kan du inte fråga Börje? Är Kura-täcket det bästa täcket han har haft? Ja. Det kan du göra fan på. När jag liksom fick prova det här och jag tyckte att jag sov bra. Men man gör inte det egentligen. Man vänder och vrider sig och vaknar utan att man kommer ihåg det. Eller hur? Och när jag prövade på det här Kura-täcket så sov jag så. När jag vaknade så var jag som en ny människa. Det var så, det var ett lugn runt. Ja, harmoniskt. Det är det som gör det här täcket. Man sover så mycket lugnare med det här tyngdtäcket. Så det rekommenderar jag faktiskt. Så jag hoppas att du fick svar på din fråga nu. Jag sa att jag hade lite fusklappar, du vet så. Ja. Och vänner berört lite vänner, lite familj, ja, lite träning, lite pengar och deals, lite barndom, när du steg till proffs. Så jag behövde inte använda dem idag, för att du gav mig en annan svar än. Ja, vad bra. Börje, jag vet inte vad jag ska säga mer än att det är en stor ära att kunna säga att jag får sitta här bredvid dig. Ja. Jag tackar för att du tog tiden att sitta här med mig. Och ni som tittar, jag hoppas ni fattar vem den här människan är. För om ni inte gör det så hoppas jag att efter den här podden att ni fattar. Ja, tack. Jag vill tacka alla där ute. Det var bara roligt att få vara med. Tack för att du tog dig tiden. Verkligen, tack så jättemycket. Tack.